Vilket frimärke är det just nu? Hey, what's up babes? Friend French, 2 kisses on each cheek, my favorite little freak. You're damn unique. Det här brevet fick jag från den enda person som jag har brevväxlat med i vuxen ålder. Avsändare Miss fucking K in the place to be, Leila K. Jag har sparat de flesta handskrivna brev som jag har fått. Och breven som jag har fått från idoler har jag förstås varit extra varsam med. För jag tänker att mina barn i framtiden kommer att kunna sälja dem för en förmögenhet. Däremot så är jag osäker på om frimärkena som pryder de här breven kommer att ha ett högt samlarvärde. Välkomna till Saker och ting, programmet om samlande som den här gången handlar om just frimärken. En av de mest klassiska samlarkulturerna som med tiden har marginaliserats rejält. Minst när Avicii blev frimärke 2014, då frågade sig många äldre, vem är Avicii? Och många yngre frågade sig, vad är ett frimärke? För de hade aldrig postat eller fått ett brev. Jag samlade faktiskt på frimärken när jag var liten, påhejad av äldre släktingar. Men jag upptäckte ganska snart att serietidningar och skivor var roligare att samla på. Men är verkligen frimärkssamlande en döende hobby? Kan man lika gärna slänga frimärkssamlingen som morfar ägnar hela sitt liv åt att sammanställa? I det här avsnittet ska vi ta reda på det. Vi ska träffa några hängivna filatelister och se om frimärken till och med kan vara en god investering. Ordet filateli kommer av grekiskans philos som betyder vän och telos som betyder avgift. Nu ska vi träffa några riktigt hängivna avgiftsvänner. Det ska vi göra här på auktionshuset Filea på Södermalm. Här samlas de främsta filatelisterna för att beundra dyrbara pappersbitar. Hej! Hej Kajsa! Tack för att vi får komma hit och titta på frimärken. Ja, vi ska se om vi kan göra en samlare av dig. Oj, och du jobbar här på Filea auktionshuset? Då händer det, ja. Jajamensan. Då går vi in. Ja, det gör vi. Vilken line-up, Sonisphere. Iron Maiden, Motley Crue, Alice Cooper, Iggy and the Stooges, Slayer, Anthrax, Hammerfall. Och jag var där, men jag minns bara att det regnade. Det är så inåt alltså det regnar ner i tunnelbanan alltså. Men är det inte märkligt hur man, bara dåligt väder gör att man missar så mycket? Ja, men jag borde ju gå runt och tänka på att det här var en av de bästa festivaler jag sett, men det regnade så mycket. Jag kommer ihåg Slayer i alla fall. Ja. Ja, här är det lite att välja på. Vad ligger i alla de här kartongerna? Det är sånt som säljs på auktion. Men samlare lämnar in frimärken här som de vill sälja? Ja, och då gäller det ju att det ska vara ett visst värde på dem. Och hur vet man det? Har ni en nämnd här som bedömer varje det finns de samling? Som fixar och trixar och kollar upp, ja. Och efter ett tag så har jag förstått att man lär sig rätt snabbt alltså vad som är skräp och vad som inte är det. Ja. Hur många frimärken har du själv? Alldeles för många. Jag bara köper utan att sälja. Det är mitt problem. Vad var det för att samla på just frimärken? Du är ju hårdrockare och har en t-shirt från festivalen Sonisphere på dig. Ja, varför inte samla på skivor istället? Ja, men det finns ju hårdrock på frimärken också. Det gör det? Det mesta finns på frimärken. Det gäller bara att hitta det, va? Så jag har ju en massa sköldpaddor och jag har motorcyklar, brottning och lite till. Och sådär. Vilka artister finns som frimärken? Då ska vi se. David Bowie, Queen. Finns Iron Maiden som frimärke? Möjligt. Jag är osäker. I så fall är det utgivet i Storbritannien såklart. Slayer då, som du också har på din t-shirt på baksidan? Det betvivlar jag faktiskt. Däremot jag har försökt att få Färöiska postverket att ge ut Tyr, om du känner till dem. Som jag tycker är jätteunderbara. Men det har inte gått så bra. Du har fört en kampanj för att det Färöiska postverket ska ge ut Tyrfrimärken. Det finns ju inte så många andra artister från Färöarna. Det finns säkert, men jag har ingen aning om. Men definitivt Tyr känner jag till. Ja. Har du några av dina egna frimärken här? Jag tog med lite inför det här mötet, så vill du titta? Jättegärna. Ja. Då är detta från en utställningssamling
om sköldpaddor. Om sköldpaddor? Ja. Vad är det med sköldpaddor som du gillar så mycket? Du har en sköldpadda tatuerad här, så jag. Ja, precis. Du har både Skalman och Ja, elaka Teenage Skalman. Mutant Ninja Turtles. Ja, precis. Och det jag halkade in det på ett bananskal faktiskt. Min bror är en sån här, vad ska man säga, sköldpaddsexpert. Har skrivit en bok om hur man sköter och sådär. Och sen skulle han fylla 30 1988. Och då tänkte jag köper en massa frimärken till honom. För han har samlat som liten. Och ju mer jag samlar på så fattar jag ju det här ska ju jag ha, det ska ju inte han ha. Så han fick en tröja istället. Och på den vägen är det då. Jag kan säga att jag ställer ut i en klass som heter Open klass. Och då får man ha allt som får rum inom en sån här utställningsram. Så du ser jag har telefonkort och Du samlar på telefonkort också? Ja, det ser sköldpaddan där, va? Jag förut en sköldpadda. Ja. Och så ska man berätta en historia och min går ut på att det är en intervju. Jag intervjuar alltså en sköldpadda som bor på Pitcairn Island som är gammal och som gatan och ja. Och det här är då ett berg i Brasilien som ser ut, Pedra de Tartaruga, sköldpaddsberget alltså, som är format som en sköldpadda. Ja, så är det. Och här är ett berg i Mongoliet som också är format som en sköldpadda. Ja, precis. Och har jag skrivit där, platser, ja, just det. Men vad representerar sköldpaddan för dig? Alltså, de har funnits över 250 miljoner år här på jorden och vi håller på att ha ihjäl vissa arter då. Så. Och det får ju inte hända, va? Så, det är så imponerande att de har överlevt så jäkla mycket faktiskt. Men jag tänker om jag ska visa det finaste jag har. Jag samlar på de här från Seychellerna. Och du ser den stora landsköldpaddan där. Och det här ska vara teckningen, förebilden som sen är tryckt, man gav till tryckeriet och här är provtryck och så vidare. Brev från Seychellerna alltså? Ja, och frimärken precis. Från Seychellerna? Ja, eller de kallas för helsaker. Hur fick du tag på de här? eBay och eBay. Och sen auktioner, de här finare. Vad fick du betala för sådana här frimärken? Ja, det kostar en del, ja. Hur mycket? Nej, det minns jag inte. Men Men pratar vi tiotusentals kronor? Eller det kan hända, ja. Och då är det ganska billigt om man tänker på vad andra märken går för. Frimärken blev nog populärt att samla på för att det var en vardagsvara, någonting som dök upp. Jag sprang själv på Dagens Nyheters redaktion när jag var så här stor och samlade på frimärken och fick det i drivor. För att de fick en massa brev tillsända sig och de använde det och det var ju sånt som annars skulle kasseras. Det var lätt att få tag på. Precis som man fick tag i omslagspappret till apelsiner på 40- eller 50-talet. Precis som man fick tag på tomma tändsticksaskar. Det var sånt som egentligen kunde eller skulle slängas. Och så var det någon som började samla på frimärken och ta loss dem kanske från breven eller spara hela brevet. Så att jag tror att det är därför man kunde samla på det. Det var lätt att nå, lätt att tillgå. Hej! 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 Fredrik! Hej Lasse! Lars! Hej! Hej! Vad roligt! Du kom hit för att prata frimärken med oss. Ja, ni ville att jag skulle komma så jag tänkte det låter Tack. trevligt. Slå dig ner. Tack! Då lägger jag undan det här bara för det. Nu ska Lars prata. Ja, det är lite grann om frimärken, ville ni höra. Varför frimärken? Det finns så mycket annat att samla på. Ja, men de är så roliga. Det är så stort område, man kan samla så många olika saker. Det är ju det. Man kan samla gamla frimärken, man kan samla nya frimärken, man kan samla från ett visst land. Man kan samla ett visst motiv, man kan samla historia på frimärken också. Så det finns mycket att välja på. Det är väl det som är en av tjusningarna med det hela tycker jag. Jag samlar ju på privata frimärken då, alltså som privata företag har givit ut. Och det har funnits och det finns fortfarande några i Sverige som har haft det under olika tider. Och då har de alltså egna frimärken och då kunde man för de här företagen skicka brev inom olika städer, inte över hela landet.
och För det var framåt. företag alltså som ordnade sin egen postgång? Nej, man alltså, som privatperson och företag så kunde man anlita de här för att skicka brev. Vi ska komma ihåg det att går vi tillbaka till 1800-talet så delade postverket, alltså det statliga postverket, inte ut sina brev utan det fick man gå till postkontoret och ta emot dem och hämta dem där. Den här utdelningen, det var privata företag som började med det många gånger. Och vi hade då ett i Stockholm som hette Stockholms stadspost på 1880-talet. Det här var ju en tid i Sverige då det växte väldigt mycket, alltså industrialismen och företag florerade och blev fler och fler och så vidare. Så postmängden ökade väldigt mycket. Och då startade de här företagen och de var ganska, för att inte säga väldigt populära. Och väldigt lyckosamma. Och de var så lyckosamma så att staten fick införa ett monopol på postbefordran 1889 om jag minns rätt. Så det här är alltså nästan jämförbart med Early Bird och sådana här moderna budfirmor? Det snarare än posten? Absolut. Det är det, va? Och vi ska ju komma ihåg, det går vi tillbaka till 1800-talet så enda sättet att kommunicera det var ju via post alltså. Det fanns ju knappt ens telefon. Så man skickade ju brev eller vykort som var jättepopulärt, inte minst kring förra sekelskiftet, då när man ville meddela varandra. Det var ju den tidens e-mail. Och vi hade ju då också kanske 4, 5, 6 postutdelningsturer per dag ska vi komma ihåg. Va? Och brevlådorna tömdes kanske också 5 gånger per dag. Oj, och nu har vi postutdelning en gång i veckan. Ja, precis. Så att det har ju förändrats väldigt mycket. Va? Men nu har vi mail och sms och allt det där istället och mobiler som vi håller på med hela tiden. Så det var ju en annan värld. Va? Och då i alla fall på 1880-talet så startade den här Stockholms stadspost och då gav de ut egna frimärken. Och de där samlar jag då och många med mig. Och det är lite kul historia då, det var att de där skulle ju vara jättefina då. De skulle konkurrera med statliga postverket. Och statliga postverket, de hade de här frimärkena då med stod 4 öre, va? Ganska tråkiga får man ju säga. Och sen så 1885-86 så kom det där då med Oscar den andre på som var kung då. De var ju sådär lagom exalterande, va? Då skulle man göra vackra frimärken och det klarade man inte av i Sverige så då skulle man göra det i utlandet. Och då lät man trycka de här. Och då gjorde man det och de trycktes i Danmark och då hade man väldigt bråttom. Så att den första upplagan av de här märkena, de fick ett danskt ö i ordet öre istället för ett svenskt ö. Så fick man trycka om de här med ett svenskt ö igen, vilket är lite kul historia. Sen blev den här posten så populär, det skickades så mycket brev så att frimärkena tog slut så man var tvungen att använda de här med danskt ö också. Så båda finns ute på marknaden idag. Men de med danskt är dyrare då? Nej, det är de egentligen inte, utan de är ungefär lika vanliga de här. Det här blev så populärt så att, som jag nämnde så fick staten lyckades genomföra ett monopol på postbefordran bara något år senare så att då fick den här posten läggas ner. Och sen har en del av de här frimärkena kommit ut för de kunde inte använda de här längre som har kommit ut på samlarmarknaden. Så de är väl inga stora rariteter men det är en liten rolig historia tycker jag. Och det är väl ett exempel på det här med att samla frimärken. Det finns väldigt många roliga historier runt omkring dem. Man brukar säga att frimärkssamlande är the king of hobbies, the hobby of kings. Mm. Varför blev det en hobby för kungligheter? Är det för att de är lite narcissistiska och vill se bilder av sig själva som... Nej, det tror jag inte. Utan det fanns ju en del kungligheter som var väldigt intresserade av frimärken i början av det här förra sekelskiftet, eller förra århundradet. Och det populariserade väl det hela. Och Georg V av Storbritannien, han var ju en mycket stor frimärkssamlare. Så det är klart, han gjorde väl mycket PR för samlandet bara med sin blotta närvaro så att säga, som frimärkssamlare. Minns ni era allra första frimärken? Ja, det gör jag faktiskt. Vad var det på det? Det var just Oscar den andre, ett 5 öre grönt som jag fick. Då var jag 6 år och det var starten på det hela. Sen väldigt tidigt så blev det frimärken med historiska motiv, för historia är min stora hobby egentligen. Så det var med vikingar på, gamla riddarborgar och allt vad det var för någonting. Jag minns att när jag hade gjort bra ifrån mig på ett prov så plockade jag sådana här indiska, jag vet inte, kan det ha varit från 40-talet med kartor. Kommer du ihåg dem? Ja, just det. Den serien hade min pappa i ett album. Den tog jag hela. Så. Bara för att det var en serie säkert. Ja. När jag var liten var alla frimärken graverade. Någon hade suttit och gjort gravyr med små prickar. Och det försvann sen, så vitt jag vet.
Ja, det försvann för att det blev väldigt dyrt att tillverka dem på det sättet. Och idag så görs ju nästan inga graverade frimärken. Tyvärr får man säga, för att det var ju verkligen små konstverk. Och de här gravörerna, de var ju riktigt duktiga, många av dem. Och det finns ju ett par än i denna dag förstås. Den mest kända det var väl den här Czeslaw Slania som jobbade för Svenska Postverket och jobbade även för många andra. Den polska grafikern? Ja, precis. Det finns ju många som samlar bara frimärken som han har gjort, graverat. Så det är ett samlarområde i sig. Vad tycker ni om att man slutade ha frimärken som man fuktade och sen satte på kuvertet och började med klistermärken istället? Jag tycker inte om det och många med mig. För att de där klistret det kan ju förstöra märkena efter ett antal år. Va? Och sen så kan man inte blöta loss dem som man gör. Så att det var ur samlarsynvinkel så var det inte någon bra grej alls. När vi pratar om frimärken så kan man ju lätt ställa sig frågan vad som är världens mest eftertraktade eller världens mest värdefulla. Och jag växte upp med en historia om det gula 3-skillingbankot som jag själv åkte ut med pappa tryckt i handen för att titta på det i Älvsjö mässhallar för vad det nu är 40 år sedan, minst 40 år sedan. Och på den tiden så hade man frimärkena i en liten fin påse, just avsedd för frimärken. Idag så ser frimärken exempelvis ut så här. Hur roliga är de? Smileys med klister på baksidan, så att de här kan ju inte för det första sätta i ett album. Det här ligger ju timmar av glädje och bläddrande i album för att komma fram till skicket på det, hur många taggar det har. I jämförelse med det här tråkiga, det är inte konstigt att folk inte samlar på frimärken längre. Det gör de ju, men inte alls i samma utsträckning som när jag var grabb. Men jag skulle inte säga att moderna frimärken är någonting att rekommendera för att investera i. Absolut inte. Är gamla frimärken värda att investera i? Mer i alla fall. Men jag tror man ska inte se frimärken som en direkt investering utan det är en hobby som du har. Det kostar pengar men du har ju pengarna kvar många gånger. Va? Spelar du golf eller någonting annat så går ju pengarna åt liksom golfavgifter och allt vad det är för någonting. Har du gjort det så är det färdigt. Va? Frimärken, där finns ju frimärkena kvar så kan man sälja dem sen. Och har man köpt något sån här vettigt så får man kanske igen det i alla fall. Men det ska vara bättre saker då i så fall. Och man ska vilja sälja det också? Ja, det ska man göra. Och det vill man ju inte. Det var vi överens om. Är stämplade frimärken mer värdefulla än ostämplade? Eller tvärtom? Ska man generalisera hårt så brukar stämplade frimärken vara billigare än ostämplade. Men det är långt ifrån att det gäller jämt. Vad är medelåldern på samlarna i Sverige nu? Ingen aning. Medelåldern är nog 50-60 år tror jag, någonting sånt där. Om inte ännu mer, ja. Det fylls ju tyvärr inte på idag lika mycket underifrån. Va? Förr i tiden så gjorde ju det de med alla ungdomar som samlade frimärken. Och det är klart, sen så var det många som slutade då när de är över tonåring och så vidare. Så var det familj och jobb och barn och allt det där. Men sen så är det många som startar igen och det är kul. Men hur kommer det att gå med filatelin i framtiden? Ja, det är en bra fråga. Menar du den organiserade eller, för det är ju väldigt, väldigt många som aldrig blir medlemmar. De sitter hemma bara och gör vad de gör. Vad blir det då i framtiden? Ja, det är svårt va. Men samlarinstinkten, den finns ju hos den kära Homo sapiens. Den saken är ju klar va. Sen så kan det vara Pokémon-kort och ibland så är det tändsticksetiketter och ibland så är det frimärken. Jag tror att det gäller att väcka intresset hos unga människor med att berätta en historia om någonting. För varje sånt här litet frimärke har ju en historia att berätta. Och då kan de börja söka sig vidare. Ett väldigt känt frimärke är det gula 3-skilling Banco som köptes 2013 av greve Gustav Douglas. Jag tror att han betalade 15 miljoner. Han avled 2023. Vad hände med det märket sen? Det finns fortfarande kvar i hans samling. Ja. Och det var väl så det var ju star-objekt i samlingen. Men han hade en mycket fin Sverigesamling. En av de absolut finaste. Och den finns kvar i familjen, vad vi vet. Jag kan säga faktiskt, det är lite rolig sak att
Min ryggsäck som är där borta har haft gula treskillingen i sig. Är det sant? Ja, jag har flugit med det till New York på en utställning. Så. Oj. Och bara för att ingen skulle misstänka att det var något konstigt så hade jag den i där. Kan du hämta ryggsäcken? Jajamän, så jag bara inte fått sånt där anfall nu. Vem kunde ana det? Okej, i denna konken så har alltså det gula 3-skilling Banco-märket legat? Tillsammans med alla de andra fina och värdefulla skillingarna som skulle ställas ut. Så. Okej, var du inte rädd att någon skulle råna dig i New York eller något? Nej. Vi blev mötta med något sånt här säkerhetsbolag och skjutsade ända in i hotellet så att det var helt lugnt. Okej, gick du beväpnad genom säkerhetskontrollen? Verkligen inte. Nej, okej. 14-15 miljoner har jag hört att det köptes för, men jag vet ingen värde. Nej, det är väldigt svårt alltså. tror jag. Ja, precis. Det finns ju på Postmuseum alltså hur det gick till, det där feltrycket, en förklaring till det. Så om vi ska dit kan vi titta på det. Så. Ja, ska vi gå till Postmuseum? Det kan vi göra. Mm. Okej, då är vi på Postmuseum alltså. Ja. Och vad har vi här? Skattkammaren, vad är det för någonting? Det här är en avdelning på museet där man visar gamla, fina och värdefulla frimärken. Så här har vi de mest bästa. Sällsynta står det där uppe. Ja, det står det där. Så det ska vi gå in och kika på. Då gör vi det. Tack. Och här finns det mycket att titta på. Mycket intressanta saker. Och titta, man kan hoppa in där och titta ut som... Ja, det kan man göra. Det är för barn och för en del vuxna också. Uppenbarligen. Jag tror att det är en bra investering att köpa sällsynta frimärken. Men med förbehållet att det finns förfalskningar där också. Som inom alla områden där det rör sig om stora pengar så måste du vara riktigt kunnig för att veta vad du håller på med. Och återigen, det här predikar jag alltid. Sådana här föremål är livsfarliga att klicka hem på nätet. Sådana här saker ska man känna, klämma på, öppna påsen, ta fram luppen, bedöma doft och allt. Doft och frimärken är väl konstigt, men i alla fall bedöma dem ingående. Det är livsfarligt att klicka hem det osett. Vilket frimärke är just nu? Nu är det ett frimärke från som visar drottning Kristina med ditt ansikte då i. Och det gavs ut 1938 då i samband med nya Sverigeminnet, alltså Delaware-kolonin som vi hade i USA. Men drottning Kristina var ju också den som var regent när svenska postverket grundades 1636. Och hur mycket är värd ungefär? Ja, det är ju ostämplad så att jag tror att det är ungefär 50 kronor. Och här är en stor... Det är nog en luftfuktare så att det ska vara rätt temperatur här. Är det viktigt? Det är väldigt viktigt för det här är gamla fina objekt som finns här. Och det är ovärderliga objekt som finns här verkligen i det här rummet. Har ni luftfuktare hemma också för att ha perfekt temperatur? Nej, det har vi inte. Men man har inte frimärken på landet. Det är för fuktigt. Det går inte. Här har vi Sveriges första frimärken. De sitter här och det är en serie på 5 stycken. 3, 4, 6, 8 och 24 shilling banco. Och det är det här som är de berömda shilling banco-frimärkena. Och varför är de så värdefulla då? Ja, dels för att de är gamla förstås va. Men sen så var det så att vi bytte ju valuta till öre 1858. Så de användes bara under 3 år. Och det gör ju att de är sällsynta. Och här visas då en så kallad kvartskarta. Det är en fjärdedels ark. Och det är det enda kända då som visas utav 4 skillingsvalören. Så det är ju så sällsynt och så värdefullt som det kan bli. Vad skulle hela den här lappen kosta? Hela arket? Ja, det är ju ovärderligt va. Men ta frimärkena där, de kostar väl 100 000 kanske, någonting sånt där, skulle jag tippa minst. Hur ofta dyker Shilling Banco upp på marknaden? De dyker upp regelbundet. Alltså frimärkena är inte särskilt svåra. Sveriges första frimärke, 3 Shilling Banco, det kostar ungefär 10 000 i ett stämplat exemplar och kanske 40 000 är ostämplat. De finns att köpa, så det gäller att ha 10 000 kronor eller 40 000 kronor, då får man tag på dem. Det finns kanske 1000 sådana bevarade brukar man säga. Säg att man köpte ett Shilling Banco-märke för 10 000 för 10 år sedan. Hur har värdeutvecklingen varit på dem ungefär?
Något uppåt skulle jag säga, men det är mera frågan om vad det är för kvalitet på dem. De här frimärkena är ju så sällsynta, speciellt det första 3-skillingsvalören. Så att även om den saknar några tänder så är den ju, har den intresse för samlare. Och tänder, det är alltså den taggiga kanten? Ja, precis. Perforeringen. Va? Och ni ser ju på kvartskartan här, ser vi ju att det är massa hål mellan märkena. Det är för att man ska kunna riva isär dem. Och det här kom man ju på 1850-talet och Sverige var en av de första länderna i världen som hade tandade frimärken faktiskt. De första frimärkena, alltså de engelska som kom 1840, de är otandade. De fick man sära med hjälp av en sax. Här har vi ju ett brev med 4 stycken, ett så kallat fyrblock, 4 som sitter ihop av 3-skillingen. Och det är klart, det är ju så fint som det kan bli alltså. Det kan inte bli mycket bättre. Och så sitter en 8-skilling där också. Vad tror du att det här skulle gå för på auktion? Ja, jag är ingen expert på det där så alltså, men det är ju 500 000 skulle jag, nu hugger jag till, men jag tror det är någonting sånt. Det är inte 100 000. Och då vill man ha hela brevet? Absolut. Det är ingen bra idé om man hittar ett sånt här brev att ånga bort. Nej, då har du förstört större förmögenhet. Och det här är då sänt den 13 januari 1857 från Åmål. Ja, till Ökne står det där va? Skrivet. Och redan på den tiden så frågar de sig, varför måste vi bo i fucking jävla Åmål? Ja, det är skickat till brukspatron där också. Här över, ovanför så har vi ett frimärke med 6-skilling och då ett antal på. Det är ju skickat till London va? Och det är antagligen lite tyngre brev och det är därför det sitter så många frimärken på då, för att få det här portot. Ovanför här har vi ju då det mest kända, en bild av den berömda gula 3-skillingen. Förstorad. Den är ju likadan som de andra frimärkena va? Och skälet till att den är då så sällsynt är att den bara finns i ett enda exemplar. Ett känt. Ett känt ska vi säga, just det. Och Letar folk efter fler? Kan man tänka sig att det ligger någonstans? Folk har letat sedan 1800-talets slut efter den men inte hittat något ännu. Hur många hann de trycka inom? Ja, det är det vi inte vet va. Men sannolikt så hann man ju trycka mer än en. Det låter rimligt, ja. Absolut. Om man sedan hittar någon 20 stycken så är det förmodligen inget bra för värdeutvecklingen heller. Nej, det är det inte. Nej. Det är som när Kalle Anka säljer Joakim von Ankas gamla mynt och så kommer Joakim von Anka på det. Ska lura Kalle, det gör honom med en hel påse av dyrbara mynt. Och han springer med det här till mynthandlaren och säger här! Och mynthandlaren blir helt förskräckt och säger nej, gräv ner dem i skogen. Ja, precis. Det här förstör hela marknaden. Ja. Det finns ju stories om det i frimärksvärlden också alltså. Det gör det? Ja. Världens dyraste frimärke, den här British Guiana. Det finns ju en story om det. Det finns också bara ett exemplar. Och då finns det en story om att det kommer upp en gubbe, samlare till den som äger det här märket och säger att jag har ett också. Och jag tror storyn går så, men det är en story alltså, att den här som har det första märket, han köper det här andra då, utan den här andra samlaren och betalar naturligtvis väldigt mycket. Och sen så tar han märket och sen så tar han en tändsticka och så eldar han upp det. Och så storyn berättar, jag har det enda exemplaret ändå. I den här montern, Fredrik, så har vi någonting som är väldigt intressant tycker jag. För att jag har ju samlat och forskat i samlandets historia. Och här har vi ett av världens äldsta frimärksalbum, alltså en samlare. Han heter Arborelius och det är ungefär omkring 1860 som den här samlingen har satts ihop. Och här har vi klassiska frimärken från olika delar av världen som är inklistrade. Där har vi till och med en bild på den här samlaren Arborelius. Och han klistrade in frimärkena i ett album. Det är inte riktigt kosher att göra så längre, antar jag. Nej, det är det ju inte. Utan det här var ju frimärkssamlarens barndom. Alltså. Och då klistrade man in gärna med veteklister eller någonting sådant. Det var till och med så att fick man inte riktigt plats med frimärket i fråga så klippte man till det. Och det gör man ju inte idag. Alltså, det är ju helgerån för det är ju, de ska ju vara hela och snygga. Men det tänkte man inte på den tiden. Och du ser till och med, det sitter ett runt rött märke där. Och det är Finlands första frimärke, 10 kopek eller andra frimärke. Det kom 1856, 57. Där har man klippt det runt. Det var ju fyrkantigt från början. Ser du det röda där? Det är fågel som låter. Ja, är det kanske Mauritius här som det är frågan om? De kanske har... Är det en dront? Är inte det en utdöd? Jag vet inte vad det kan vara. Det är fåglar. Dronten var en fågel men den utrotades och den bodde ja, det på var Mauritius. Just det, du har rätt. Det är deras nationalsymbol. Ja. Här har vi i alla fall det som de är, förutom då dronten, är kända för av många människor. Och det är de här så kallade Mauritius-frimärkena. Det här är ju
2 av världens absolut sällsyntaste och dyraste frimärken. Och det här är väl Star Objects på Postmuseum här i Stockholm. Det är alltså de första frimärkena som gavs ut på Mauritius. Och finessen med de här, det är att de trycktes där. Och då skulle man gravera de här frimärken, gravören gjorde det här. Han visste inte riktigt vad det skulle stå på dem, så han skriver ju Mauritius och sådana saker. Va? Men så skulle det stå då på vänsterkant skulle det stå post paid, alltså portot är betalt. Va? Men han tänkte fel så han skrev post office istället, alltså postkontor. Så det står det på de här på kanten då. Och de här gavs ut då på 1840-talet. Och hur mycket brukar de byta ägare för ungefär? Ja, vi pratar om miljonbelopp för det. De är jättesällsynta alltså. Och det är väldigt sällan de är ute på marknaden. De flesta finns nog låsta på museer idag. Men du har funderat på att belåna huset lite extra och investera i ett? Mitt hus är alldeles för lite för att ha råd att köpa ett sånt här märke. Ja, om man skulle ta och bli filatelist, jag vet inte. Jag fick väl ingen direkt lust att investera i frimärken. Det verkar vara en ganska osäker värdeutveckling där, förutom för de riktigt dyra märkena. Men jag fick en stor lust att skriva fler brev som man ska posta sen med frimärken, så det ska jag lätt göra. Tack för att du tittade på Saker och ting. Missa inte nästa avsnitt när jag träffar en ny samlare och fortsätter jakten på alternativa investeringsformer.